Motorcyklar har jag alltid tyckt om. Liksom, vem tycker inte om motorcyklar? Ja, 14-åriga Linnea Brattgrå från Svenstavik gillar motorcyklar och att det går fort. I fjol tog hon licens och i år gör hon sin första tävlingssäsong. Och trots att närmaste möjlighet att ens kunna träna i Sundsvall så har det gått bra. Tvåa i SM och med bara en helgs tävlande kvar i EDRS, en europeisk cup, så leder Linnea stort. Hade du kunnat tro det? Vad hade du för förväntningar? Jag hade inte en aning om att det skulle bli så. Det var, alltså, pappa ringde och sa det och bara, va? Ursäkta, vad sa du? Men vad var du inställd på, typ att... Nej, men jag var inte inställd på något. Jag tänkte inte ens på att det finns SM och EDRS-grupp. Jag tänkte bara att det är kul att köra, liksom. Motorcykeln är ombyggd och modifierad för racing av Linnea och hennes pappa. I Linneas klass kör man 201 meter och det avverkar hon på dryga 7 sekunder och når en hastighet på 150 km i timmen. Nästa säsong kan hon kliva upp en klass, köra 402 meter med en ännu starkare motorcykel. Är du aldrig rädd? Vad jag ska vara rädd för? Det är liksom... Jag kan, det värsta som kan hända är att jag ramlar av och rullar lite hit och dit. Och, ja. Jag har skydd på mig. Finns det något slutmål? Vart vill du? Jag vet inte. Jag vill bara köra. För att det är kul. Och så var det här med kuppen, som på grund av pandemin har ett litet annorlunda upplägg i år. Helgens avslutande tävlingar avgörs samtidigt både i Finland och Norge, dit Linnea inte har möjlighet att åka. Så det blir en nervös väntan hemma. Alltså det är klart, det är ju lite sådär, men alltså det är coolt om man skulle vinna, det kan jag inte förneka. Men det är ju, alltså det finns större grejer. Nästa vecka fyller du 15 år. Då tar folk i din ålder moppekörkort eller skaffa EPA och så. Hur lockande känns det? Alltså, det känns ju lockande, för jag vill kunna ta mig runt utan att pappa ska behöva skjutsa och åka buss och grejer. Men det går inget fort. Det händer inte lika mycket när man drar i gasen där. Eller?